Ja, här står jag tillsammans med Lars Holmström som då är ordförande för Byggnads Stockholm Gotland. Det stämmer bra det, va? Ja, det stämmer alldeles utmärkt. Du får berätta här, vad händer här idag just nu? Ja, sen 06.00 i morse så utbröt en strejk på 10 stycken arbetsplatser i Stockholm. Och de som är anställda där är här nu, de flesta, de som inte står strejkvakter. De är här nu för att fylla i sina kassakort så att de kan få betalt under strejken. Och hur många kommer att passera genom här idag? Ja, 200 personer ungefär kommer vi ha här idag. Första läget. Men du berättar då, för oss utomstående, det är lite svårt att förstå den här konflikten. Och det är svårt att få insyn i medlingsarbetet. Berätta, vad handlar det här om egentligen? Ja, det sista medlarnas bud innehöll ju inga krav. Vi fick alltså inga av våra krav med i det budet de gav, utan det var ett rent prolongering av det gamla avtalet, förutom att man la på en peng. Då sa vi nej, vi vill ha med några av våra krav som vi har begärt i de förhandlingarna som har varit. Och vilka är de kraven? Ja, det är framförallt ordning och reda kraven, alltså mer insyn på våra arbetsplatser, vilka som finns där. Vi vet att det förekommer mycket fiffel och vi vill ha bra insyn så att vi får bort de här UV-leden där vi... Ja. Vi pratar om ackordslönerna som är en riktig stötesten för er. Varför är det så viktigt med just ackordslöner? Det är vår bästa möjlighet att påverka våra löner. Där kan vi själva påverka det genom att få ett bra arbetsklimat ute på arbetsplatserna. Hur då? Kan du beskriva lite närmare? Ja, det handlar om en planering av arbetet. Vi kan själva påverka vårt arbete och få det att fungera och flyta på bra. Och därmed påverka vår lön också. Och det är det som hände. Det var inte med i det här kravet, utan det var ju då ett krav från arbetsgivarna i den tidigare medlarbudet att de ville förändra de här ackordsbitarna på ett negativt sätt som vi ser. Sen pratar du väldigt mycket om insyn och då kommer vi till huvudentreprenörskapet som jag också tycker är en viktig bit vad jag förstår. Ja. Kan du utveckla det också? Ja, vi vill ha in de listorna. Alltså, vi vill veta vilka företag som finns på arbetsplatserna. Vi vill kunna komma åt de företagen. Alltså, veta vilka det är helt enkelt. Varför är det så viktigt? Jo, för att kunna kontrollera att det är schyssta företag med schyssta avtal. Och med rätt anställd personal så att vi slipper någon ekonomisk brottslighet på våra arbetsplatser. Vad finns det för risker annars då? Ja, att det försvinner massa pengar ute i svart verksamhet. Och det är inte bra för någon. Utan vi vill ha ordning och reda helt enkelt. Du har ju suttit med de här förhandlingarna som har varit, eller hur? Ja, i den stora förhandlingsdelegationen. Inte den lilla, inte de direkta förhandlingarna utan mer... Ja. Kan du berätta, hur har det varit och hur har det låtit då? Det har låtit ganska negativt. Man har inte kommit någonstans. Man har bara krockat i de frågorna från båda sidorna. Det har varit en lång väntan. Ganska trögt. Hur långt ifrån varandra är ni, skulle du säga? I dagsläget så är det nog ganska långt ifrån varandra. Men man ska inte vara allt för negativ, utan vi måste... Först och främst sätta oss nu i förhandlingarna och fortsätta att samtala för att liksom hitta en lösning. Det här strejken gynnar ingen i längden. För nu pågår det inga förhandlingar som jag förstår det? Nej, de ligger nere just nu. Helt nere. Men vad är det då som skulle krävas för att ni ska kunna komma till en lösning som du ser det? Ja, att vi får igenom några av våra krav. Det är ju två parter. De ska få igenom något och vi ska få igenom något. Och vilka krav kan ni inte tulla på? Och då måste man, det är just de här kraven som vi har fört fram. Det är ordning och reda och se till att vi får in nya människor på våra arbetsplatser. Vi behöver utveckla våra utbildningssystem. Vi behöver se till att produktionen ser till att det kommer fram lärlingar. Nya ungdomar, kvinnor, nyanlända. Det är det viktigaste. Vi står inför en stor bostadsbrist här i framtiden. Vi behöver bygga massor och då behöver vi utbilda människor för det. Och det var bra att du nämnde det, för jag tänkte också ta upp det. Vi har ju som du säger en stor brist på bostäder i Sverige idag. Ja. Och man uppger att den här strejken kostar någonstans mellan 100 till 200 miljoner per dag. Är det här försvarbart tycker du? Absolut, men det ställer också höga krav att vi verkligen kommer sätta oss ner i förhandlingen också och se till att hitta en lösning så vi kan fortsätta att bygga bostäder. Det kommer krävas enormt mycket.
Och det här är ju ingenting som man önskar, utan det här är en sista lösning för att sätta tryck för att komma överens. Desto längre det går, desto större tryck blir det att komma överens. Men hur starka är ni då från fackets sida och medlemmarna där? Hur länge kommer ni klara av att vara i strejk? Så länge det krävs. Det är så? Ja, det är så. Du, ni är ju inte heller de enda som strejkar just nu. Vi har ju målarna till exempel som också är ute i strejk. Och ja. Ni tillhör ju en sammanslutning av förbund kan man säga. 6F tror jag det kallas. Ja, stämmer. Vad betyder det att ni är fler som är ute och strejkar på det här sättet? Ja, vi står ju på samma arbetsplatser så det är inte så konstigt. Vi påverkar varandras arbete, elektriker och byggare. Vi finns ju där och vi hjälper varandra. Har ni haft något samarbete med målarna hittills? Ja, vi har haft ett gemensamt avtalskrav som vi står bakom allihopa. Du, nu börjar det samlas ganska mycket folk här. Mm, det gör det. Det är roligt. Ja. Det är ju inte varje dag vi går ut i strejk, så det är mycket nytt. Mm. Och avslutningsvis då, hur känns det här att det faktiskt, ja, dels är mycket folk, 200 personer kommer ju landa här idag. Hur känns det att ni nu är faktiskt ute i strejk? Ja, det känns spännande men samtidigt oroligt. Det gäller ju till att hitta lösningar. Det är som sagt för båda parternas skull att vi hittar en väg framåt så att vi kan börja arbeta igen. Det är det viktigaste. Sen det här kommer vi lösa. Och när tror du vi kommer se en lösning? Hur lång tid kommer det ta? Ja, jag hoppas så snart som möjligt. Det är svårt att säga. Vi tackar dig så mycket för att du var med där.